Nu är det dags. Förlåt, du trycker med hjälmen. Men det som är viktigast just nu, det är att vi ska få trollen att må dåligt. Att det ska svida i deras ögon. Och att vinna. Det är det viktigaste. Om någonting går åt helvete nu, då är det väl att antingen om fler än en inte dyker upp. Om alla bara trollar. Jag hoppas innerst inne nu att alla kommer. Det är min räddning. Det är allt jag har att gå på. Hej på er underbara fansen, eller vad ska jag säga, filmstjärnorna. Det har hänt en liten olycka. Min klockradio väckte inte mig precis som jag hade hoppats på. Och jag var så jävla trött. Och det var inte jag beredd på. Men jag kommer att göra så här. Jag får helt enkelt göra så att jag får äta någonting enkelt. Och så möts vi alldeles strax. Förlåt av hela mitt hjärta, men det här var inte mitt fel, utan det var faktiskt min klockradios fel. Hej på er. Vet ni vad, en sak? Jag kommer så snart jag kan. Jag ska ta och lägga i en drickyoghurt i min ryggsäck också. Vi gör så här. Jag ber verkligen om ursäkt för att jag försov mig, men det var inte mitt fel, utan det var min klockradios fel. Inte mitt fel. Så att jag säger så här, ni som inte tycker att det här är liksom som typ så här fuck you, bla bla bla, så här, åk hem då. Men jag har verkligen gjort vad jag har kunnat. Det lovar jag. Du låter inte ett dugg stressad. Jo, men jag är stressad. Vet du vad det värsta är då? Jag är ju inte ens... Alltså jag har ju inte ens duschat heller. Jag har inte gjort någonting. Jag har inte ätit frukost. Jag har inte gjort någonting. Tack vare att... Dels har jag inte lyckats sova ordentligt. Min klockradio ringde inte som det skulle. Alltså allting gick ju i krasch. Men vi måste försöka rädda detta. Så att jag kommer ut om en stund. Men hallå, sluta bråka, sluta tjafsa. Alltså, vet ni egentligen hur mycket jobb jag har gjort med den här filmen? Med manuset och allting. Det enda ni har gjort hittills, det är typ sett det jag skrivit. Nej. Nu gör vi så här, jag kommer ut så snart jag kan. Nu ska vi se. Hej på er, nu står jag ute. Vid my way. Jag tror att ni har åkt hem nu i det här lagret. Men som jag återigen sa, det här var inte mitt fel. För att jag har liksom ingen... Alltså jag tror faktiskt att ni har åkt hem i det här lagret. Nu ska vi se, vi provar. Jag hoppas det här syns. Vårdcentralen är jag just nu. Som ni ser. Nu ska ni få se lite snabbt. Där bor jag. Sen när man går ner här för den här trappan, så kommer man dit bort där den här plaskdammen är. Hoppas det här syns nu.
Alltså snälla förlåt tjejer, snälla förlåt. Alltså jag har verkligen stressat så in i helvete för att försöka. Jag lovar verkligen att jag gjorde det. Nu ska vi se, nu står jag på balkongen. Mitt emot Plaskis. Jag kan säga så här, jag har verkligen jäktat mig själv och det ska man inte göra. Jag gick iväg även om jag inte duschade, men jag kommer duscha. Och jag har verkligen, ja, jag var ute. Snälla, åk inte hem. Jag lovar att jag var där. Möt mig vid okej, vårdcentralen om 5 minuter. Vi måste försöka åtgärda detta, men då kommer jag behöva duscha, äta. Då får det nog bli så här på något sätt att då får jag försöka lösa det här med maten på något sätt. Så får jag väl betala maten för er då. För att det ska vara rättvist. Alltså helvetes jävla skit, får man ens nämna så. Men my way om 5-10 minuter. Snälla, åk inte hem. Alltså jag gick bara hem och hämtade ryggsäcken för det blev så jävla varmt där ute. Plus att jag inte hade med någon vattenflaska. Men okej, jag kan prova igen. Möt mig, ni som kan, vid my way om 5 minuter. Jag lovar att jag är där. Och vi som träffas där, vi gör flickvänsvideon. Sen det här med att äta frukost och sådär, det får jag försöka lösa på något sätt. Jag kanske får ta någon matlåda istället och sen får jag betala er pengar till maten. Och sen får jag köra mina extra mackor som jag gjorde i morse och i natt. Till någon form av någon eftermiddags typ. Men vi måste försöka rädda detta. Snälla, förlåt. Hej på er. Nu ska vi se. Nu står jag ute för utanför vårdcentralen. Ni måste verkligen, om det går, om det ens är möjligt, kan ni vända och ta er tillbaka till salen. Och så är det svung. Som jag sa. Jag skulle kunna göra så här, men det kommer ni väl kanske inte gå med på, men vi måste försöka i alla fall. Jag skulle kunna göra så här att jag springer upp, äter mina 2 mackor och yoghurt, duschar direkt och så ses vi vid plaskdammen vid... Ja, jag vet inte. Fan. Alltså vi, så här vänner, vi måste lyckas med detta. Vi måste försöka reparera detta. Jag har i alla fall sprungit ut utan frukost nu. Bara för att försöka rädda detta. Och på grund av att inte min klockradio gjorde som jag ville. Så någonting säger mig att jag skulle fan ha varit vaken hela natten. För att lyckas med detta. Så att jag kan inte göra så mycket åt saken. På väg hem. Hemma om 20. Åh, nej. Men vad fan, Karin Kiskeberg, jag har ju försökt. Jag har ju försökt att liksom springa ut och allting. Jag har ju sagt det innan, det var ju inte mitt fel. Det var ju min klockradios fel. Men okej, då får jag försöka... då får vi... Ja, men fan också. Alltså ni som kan komma, kom ni då. Så får vi försöka göra så gott vi kan då. Vi gör så här. Jag springer upp till mig och käkar min frukost direkt. För nu har jag liksom varit utan frukost mellan, ja, sen jag gick och la mig i natt. Ungefär vid 1:30 ungefär.
Och sen så vaknade jag precis för typ en halvtimme, 45 minuter sen. Vid 11 där. Och jag sa så här: helvete! Och då visste jag ju liksom att ni hade varit här alldeles för länge. Och jag tänkte så här: det här är en risk på 90% att alla har åkt hem. Och sen att trollen kommer att vinna. Och jag har gjort precis vad jag har kunnat. Vänta, jag tycker att detta var tråkigt att höra. Det är väldigt farligt att vända på E4. Ja, men ni får väl vända vid nästa... Ni får väl vända där man kan vända då, på liksom där ni kan vända och åka tillbaks till Salem Rönninge då. Men okej, men då har ni alltså åkt. Men då går jag upp och käkar frukost, så får vi se hur vi kan rädda det på bästa sätt. Bra, då vet jag. Men Anna, det viktigaste för mig, det är att träffa er. Och försöka rädda Murgrönan. Försöka vinna över trollen. Försöka få min framtida flickvän och allt det där. Hur ska jag kunna göra mycket, mycket mer? Jag har faktiskt just nu sprungit upp. Jag har aldrig varit så här skakig. Ingenting under, eller ingen frukost i mig. Jag har gjort precis, alltså jag men, vad ska jag säga, Anna? Jag har redan bett om ursäkt. Jag har redan sagt hur jävla stressad jag var. Alltså jag stressade mig som... Jag har knappt duschat eller någonting. Jag tänkte så här, hur herregud ska jag lösa detta? Nu kommer ju trollen vinna. Fan. Fan också. Alltså jag kan inte rädda detta. Trollen kommer ju vinna. Jag får göra ett filmklipp på YouTube och säga att... Jag vill mest säga grattis till trollen. De har vunnit 2022. Och sen får jag nämna varför. Eller så måste vi försöka rädda detta. För att kommunens biograf kostade 2 och 4. Och hade jag gått upp och liksom, ja, hur ska jag säga? Alltså allting är ju packat, allting är ju förberett. Usch. Alltså jag är så jävla stressad just nu så att jag kan inte... Jag vet inte hur jag ska göra nu, men jag måste verkligen... Alltså, jag kan lova ärligt. Vi kan försöka rädda detta. Och träffas. Och göra videon. Och göra Murgrönan och allt det där. Men då måste ju ni i så fall vända där ni kan vända. På, alltså det finns ju på E4-an. Där man kan liksom svänga av någonstans. Och sen kan ni liksom köra någonstans så att ni kan svänga runt där. Och sen åka ner på E4 igen. Mot Salem. Det var ju det jag sa. Alltså gud. Alltså jag måste ha i mig någonting. Men jag kan säga så här att. Fan mig i min rygg. Har du ingen väckarklocka? Klockradio lär ju vara poppis på nytt. Det känns nästan viktigare för dig att äta dina mackor än att träffa oss. Men Anna, sluta. Jag vill ju träffa er. Det vill jag väldigt gärna göra. Tjejer, vi måste försöka lösa detta. Jag vet inte om det går att rädda, men vi måste försöka. Om det ens är möjligt. Sväng av det närmsta avfarten. Och sen så svänger ni av och kör mot Rönningesalen. Om det ens är möjligt, men det är det väl inte. Det är kö. Okej. Det var precis som min mamma sa på telefonen för typ en halvtimme sedan. Försök i alla fall. Vi har Murgrönan klockan 1. I värsta fall får jag... ja, alltså... 2 och 4, det undviker jag ens betala själv. Men okej, då får jag göra det då. Men det var ju en jobbig... Alltså då, den här filmen... Alltså allting har ju misslyckats. Men vi måste försöka. Den som kommer och träffar mig nu får bli min flickvän. Och sen måste vi försöka lösa det här.
Och dessutom, jag har också köpt tacos med tillbehören och sånt. Jag har försökt och jag har varit ute 2 gånger. Så att nu tänker jag att nu måste jag verkligen äta mina 2 mackor. Och sen tänker jag så här. Ni får ringa eller smsa mig så fort ni är i närheten av Salem. Så får jag komma ut då istället. Och den gången gör vi det ordentligt. Och då kommer jag ut. Hej på er. Alltså vi måste försöka rädda detta. Alltså Murgrönan är bokad från klockan 1 till 3:30. Vi måste försöka rädda detta. Ska du spela in filmen till YouTube inne på Murgrönan? Ja, det tänker jag. Alltså det känns som om ni alla har kommit överens med Anna här. Alltså snälla, ska vi låta trollen vinna? Eller ska slaghöken vinna? Vi måste ju försöka. Alltså det går ju inte att avbeställa murgrönan nu. Alltså jag kommer ju få stå med 2 och 4. Det är ju jättekul. Tack vare att jag skulle ha valt att vara uppe. Men vad fan... Alltså redan vid vad var det nu? 2:30 så fick jag världens jävla halsbränna. Jag tog mig en snabb macka, mjölk, sen gick jag och la mig. Och innan dess mellan 3 och ungefär vid 11, ungefär när jag liksom låg i sängen, va? Så. Åh. Oh. Filmen där du säger att trollen vunnit. Ja, jag kommer göra en sån film. Jag kommer säga att trollen har vunnit. Och det kommer göra så här. Jag kommer inte kunna flytta vad jag vill heller. Hela mitt liv kommer att förstöras. Thomas Fransen och Lindo och alla dem. De har sagt liksom att lyckas han med sin flickväns video innan september. Då kommer vi låta honom vara. Det säger alla till mig. Som har hört av sig till mig. Jag menar, allting blir ju förstört. Jag menar, tacosen till exempel. Allting. Hur ska jag kunna... Och kommunen till exempel. De kommer ju få orosanmälningar. På grund av den där jävla YouTube-kanalen Mike. Jag kommer aldrig få bli lämnad i fred. Cecilia, snälla. Jag vill att du vänder. Jag kan tänka mig att betala bensinen för dig. Från där du är nu till mig. Men då får jag verkligen, då får jag knappt råd med någonting under den här månaden. Jag har knappt inga pengar kvar på grund av den här allt det här som jag har betalat hittills. Alltså jag har knappt inga pengar kvar. Ni har ju betydligt mer pengar och sånt än vad jag har. Jag kan inte betala mycket mer. Men då gör vi så här, då får ni gå in och köpa. Okej, vi kan göra så här istället då. Jag kan tänka mig att betala några kronor för bensinen. Om det ens är möjligt. Så får ni köpa en varsin matlåda eller sådär. Så får vi skippa i pizzan och allt det där. Men vi måste rädda. Vi måste rädda det här på ett eller annat sätt. Hörrni, lyssna på mig nu. Alltså vi har 1 timme på oss att försöka rädda detta. Vi måste försöka rädda detta. Frågan är om vi ska låta trollen vinna. Eller om vi ska försöka rädda detta på ett eller annat sätt ändå. Vi kan fortfarande rädda detta. Om vi vill. Jag vill jättegärna försöka. Men då kommer jag bli tvungen till att göra så här att... det kommer nog inte bli någon jättestor film. Men däremot så får vi försöka lösa det på något annat sätt. Jag kanske kan höra med min kommun om man kanske kan förhandla lite. Men det kanske inte går att göra för det är väl för sent ändå. Jag menar, ni hade ju mitt mobilnummer. Ni kunde ju ha ringt mig. Men du, Karin Kissgubbe, du förstår väl att jag inte kan pröjsa hur mycket som helst. Då har jag ju ingenting kvar. Ska vi rädda detta eller ska vi inte rädda detta? Fan. Förlåt uttrycket, men jag blir ledsen. Hörrni tjejer, vi gör så här.
Alltså Mugrön, nu är jag där igen. Mugrönan är bokad mellan 1:30-4. Jag tror att vi kommer att hinna. Och jag tror vi kan lösa detta. Om ni vill hjälpa mig att vinna. Jag funderar kanske på att ge ut den där videon om att säga att trollen har vunnit. Och sen att jag kommer ta bort min YouTube-kanal Slaghöken. Jag har inte fått ditt nummer. Jo, jag skrev faktiskt numret där uppe. Jag skrev det i natt. Där har ni mitt mobilnummer. När jag reser och ska tidigt till flygplatsen så ställer jag alltid 2 alarm som vettiga människor. Inget av det går på el. För om det blir strömavbrott så dör exempelvis en klockradio. Okej. Ja. Ja, hur som helst, vi får försöka rädda detta. Jag tror att Anna kan. För hon bor ju i Skärholmen någonstans. Så det ska nog inte vara omöjligt. Karin Kissgubbe kanske är med på det, jag vet inte. Cecilia kan ju inte, så att hon är ju i Örebro nu någonstans. Amy, hon kanske inte vill ja, svänga, ja, åka tillbaka till salen. Så det är nu, alltså allting är upp till den som kommer. Så där kan man säga att jag har förlorat helt. Nej, jag får göra den där videon. Jag får säga som det är att vi trollen har vunnit och så får jag ta bort min YouTube-kanal Slaghöken. Lyssna på mig nu. Ni som kan komma, vi får göra så gott vi kan utav det här. Vi kanske får starta vid 1:30 istället. Och så får vi göra en miniversion eller någonting. Huvudsaken är att vi kan rädda detta. Jag menar, jag har gjort allting. Jag har beställt hem grejer för ja, pris. Jag har gjort manus. Alltså jag har gjort precis allt möjligt. Jag har till och med laddat Kajsa. Jag tänker så här. Ni hade mobilnumret, för det ser ni själva där. Jag tänker just nu så här. För det här skrev jag delvis igår kväll. Och jag tänker så här, vi kan fortfarande, om vi vill, vi kan fortfarande rädda detta. Vi kan fortfarande rädda detta, men det är återigen hur många utav er som kommer. Om inte Cecilia vill, okej, fine. Hon är ju som hon är, det kan ju inte jag styra. Hon har nog bestämt sig för att resa tillbaka och så. Men det var ju synd. Men jag tänker ändå på er alla andra, tänker jag. För att jag tänker liksom så här. Karin Kissgubbe kanske kan tänka sig att komma tillbaka. Anna, mycket möjligt. Jag vet inte. Men då har vi i alla fall 2 tjejer. Ja, förhoppningsvis Amy också. 3 tjejer. Men då finns det i alla fall 3 tjejer och det är i alla fall bättre. Frågan är ju om vi ska försöka rädda detta. Vi kan fortfarande träffas vid 1:30. Och då har vi, hur långt är det då nu? Det är, ja okej, det är en timme och 15 minuter. Det är alltså ungefär, vad är det, 75 minuter är det. Och det tror jag vi alla kan och hinner. Så här. Jag kan inte bjuda på mycket, mycket mer. Jag har redan sagt att jag kan bjuda på lunchen. Det kan jag göra. Men frågan är väl om det räcker. Du ville att jag skulle åka. Det var bara för att jag ville liksom att det inte skulle bli några tjafs. Jag menar, tycker ni inte om att liksom vänta, då får ni väl åka hem då. Det var ju så jag menar. Inte liksom att, ja men åk hem allihopa. Det sa jag inte. Gud vad du är bråkig, Anna. Alltså jag tänker just nu så här. Jag kan fortfarande vänta till 1:30. Det kan jag göra. Men efter 1:30 då måste jag gå ut med den där videon och säga att ja, trollen har vunnit. Frågan är så här. Vill ni ens rädda detta?
Hörni, tjejer, nu är det allvar. Jag har kollat lite grann på receptionens hemsida. Och det verkar som att... jag vet inte, men... ska vi rädda detta? Eller inte? Karin Kiskubbe, sluta att hålla på i chatten. Annars så... alltså, nu har jag pratat med min mamma. Och hon sa så här att... hon blev dels jätteglad att ni alla var här. Att ni visade dem bilder och allting. Men... jag vet inte om murgranan kommer att betalas 2,7. Nej, 2,4 menar jag. 2,4. Så att jag känner så här. Jag måste ringa till kommunens växel och fråga. Hur ska vi göra? Ska vi rädda? Eller inte rädda? För vi kan fortfarande försöka om vi vill. Okej, nu är frågan. Ska vi försöka rädda detta eller inte? Visserligen så kan vi försöka rädda det, men frågan är väl om... ja. Eller så får vi köra en annan vecka utan murgrönan. Jag vet inte. Hur många utav er är det som kan komma då? Kan ni ens vända? Så gör det. Alltså, kan ni vända någonstans vid någon... någonstans och sen köra tillbaka. Är det ens möjligt? Vill ni att vi ska försöka? Jag får ringa till kommunens växel och fråga vad jag ska göra. Fan, det är ju en risk att jag får... okej, Anna. Men är det ens möjligt att vända? Ser det ut som att ni är i Fittja någonstans? Då sitter ni verkligen fast där. Fan, vi kanske inte skulle valt en fredag. Men okej. Ni som kan vända och komma tillbaka till Salem. Ni ska veta vilka underbara änglar ni är. Jag ska ringa kommunen och höra om man kan göra någon form av en avhandling eller någonting. Alltså, nu får ni sluta och tjafsa. Alltså, jag ska ringa till kommunen nu. Men de hade tyvärr lunch stängt. Så att jag kommer få ett svar senast 12:45. Och här var det skönt. Jag är inne i mitt arbetsrum just nu. Ja, alltså... det var kanske dumt att jag sa så här. Då får ni resa tillbaka. Det var ju synd att ni tog allvar på det här. Men okej. Jag ska höra om man kanske kan beta av... några. Jag ska se om man kan boka om den på något eller annat sätt. Så att det kanske blir nästa gång istället. För jag menar, jag måste ju ha en flickvänsvideo. Men det verkar ju som att Karin Kissgubben, om vi ska säga. Ja. Verkar ju vilja tjafsa på. Det är hon ju i sig bra på. Hur som helst. Jag ska se. Alltså enligt. Alltså jag hoppas att man bara blir. Debiterad typ med typ 100 kronor. För då är det ju liksom ingen fara. Då är det ju liksom. Ja men okej, 100 kronor. Ja men jag kan stå för det. Då är det ju inga problem. Då kan vi fortfarande rädda detta. Och göra ett nytt försök. Om någon vecka eller så igen. Men det kan man väl inte. Jag säger så här. Är det någon som kan komma överhuvudtaget. Och göra någonting i alla fall. Nej tack Kiskubbe. Jag är inte sugen på att göra det faktiskt. Men jag kan säga det. Att jag stressade så in i helvete. För att det här skulle kunna rå hem. Ni kunde ju ha gått till plaskdammen. Ni kunde ju ha suttit i skuggan. Ni kunde ha valt, gått till grillen och sådär. Och så kunde ni ha fått pengar om mig sen. Det är det jag hade tänkt mig. Jag hade visserligen 1,5 i plånboken. Som jag tänkte, det kan ni väl möjligtvis få dela på. Ja, 500 kan ni väl få dela på. Det var min första tanke.
Men 1000 kronor i plånboken hade jag nog velat haft själv. Som sagt, nu är jag, precis som du säger här, skärrad. Och jag tänker så här att det måste gå att lösa en flickväns video. Men jag är fan med inne nu på att ta bort YouTube-kanalen Slaghöken. För att det här... Eller också försöka tala med trollen att begära mer tid. För det är fortfarande 2022, jag förtjänar det. Du får lära dig att gå upp i tid. Ja men vad fan, jag har ju gjort vad jag kunnat, säger jag ju. Men du förstår, nu ska vi se, 5 minuter kvar, okej. Okay. Alltså om 5-7 minuter måste jag ringa till kommunens växel. Förmodligen så kommer de att... alla stora... Nu ska jag säga, det här gick ju åt helvete. Precis som du inte ville. Ja, precis Anna. Och ingen utav er vill ju vända. Och försöka rädda detta ändå. Vad ska jag göra? Jag kan ju inte göra någonting. Jag hoppas bara att det går att... Jag hoppas bara att det går att avbeställa murgröna nu. Eller avbeställa, avboka murgröna för knappt ingen spänn alls. Men det gör det väl inte. Och sen nästa gång man eventuellt hyr murgrönan. Då kommer det säkert att kosta mig kanske 2,5-2,8. Och det här priset för 2,4. Det var ett bra pris tycker jag. Ja. Ja, nej men jag får göra en video helt enkelt om att det inte blev någon flickväns video. Jag menar, ni hade ju mitt mobilnummer. Ni såg ju det att jag hade skrivit det. Men det verkar ju som, men ni säger ju så här, jag har inte fått ditt nummer. Ja, men det står där uppe i chatten. Men ni har ju inte kollat det. Hopplöst. Jag har gjort precis allt jag kunnat. Jag skulle ha varit vaken precis som jag tänkte istället. Jag skulle ha varit vaken hela natten. Men då hade jag inte orkat. Jag hade inte orkat då. Så snälla, ni alla som kan vända. Gör det. Och så försöker vi vid 1:30 istället. 1:30, en halvtimme för sent. Det är inte hela världen. Fine, jag köper det. Men... Ni som vill ha magmys med mig, kom då hem till mig. Om det ens är möjligt, men det är det väl inte. Oh. Hej på er allihopa i chatten. Jag tänkte bara tala om att jag har pratat med Salems kommun. Om murgrönan. Det här kommer att bli årets olycka tyvärr. Jag kommer stå för 2400 kronor. Jag kan inte boka om den till något annat datum eller någonting. Jag kan inte betala 2-4 någon mer gång och sådana saker. Utan det här är liksom en engångsgrej. Vi kunde ha försökt att rädda detta. Jag har också min... Alltså de var verkligen jättearga på mig. Jättetjuriga. Jag försökte prata med dem liksom så här, jag kan inte få betala liten spänn för den åtminstone som en avbokning som typ så här reducerat. Nej, det gick inte utan det var fullt pris. Och sen är det så här också att när jag pratade nu med min mamma så sa hon så här, vilka jävla trolltjejer, vilka jävla fittor. Alltså det här är liksom så här gör man inte. Alltså jag blev fan förbannad. Finns det ingen tjej som vill ha det på riktigt? Och sådär. Ja, min mamma sitter precis mitt emot mig. Jag sitter ute nu på balkongen och liksom tänker så här, hur ska man kunna rädda det här? Och de ska på kräftskiva idag också. Men i alla fall, 2000 vill de ha. Jag har min egen mor här precis mitt emot. Och nu kan jag överlämna mikrofonen till min mor som sitter här argt och flyförbannad och kallat mina ST-deltagare väldigt hårda saker. Så jag låter
Jag låter min mor få ta över här. Men var beredd på att hon kommer att bli fly förbannad. Så att jag tror inte ni vill fortsätta lyssna. Men fortsätt att lyssna. Hej. Nu är det Mikaels mamma här. Som är flyg förbannad. Men ni är väl jäkligt glada nu. Som har fått han till att betala 2-4. Ni är några jädra troll hela högen. Så ni kan dra åt helvete allihop. För jag tror inte ett skit på er. Man gör inte så här. Man lurar inte en människa på det här viset som ni har gjort. Och jag vet att någon utav er också är bunden till de här trollen, det vet jag. För jag har liksom jag har fått vetskap om det. Så du, kissgubbe, kan ju dra åt helvete. Och lika som ni andra också. I vårat hem kommer ingen av er tillbaks. Jävla idioter, man gör inte så här. Tror ni på Gud så kommer ni inte dit i alla fall. Kommer väl åt helvete all högen. Och där hör ni hemma, hela högen gör det. Ja, ni hörde ju vad min mor sa där. Hon är fly förbannad. Och jag har också fått en print här utav min trollsvansen. Och det verkar som att en utav er har verkligen trollat mig väldigt länge. Och den här trollsvansen har talat sanning för mig hur länge som helst. Och jag skulle ha väldigt svårt att tro på att det är lögn. Kissgubbe. Under alla de här 4 åren. För som min mor sa här för några dagar sedan. Så tänkte hon så här. Om hon var intresserad. Då kunde hon ha ringt dig. Hon kunde ha träffat dig tidigare. Varför gjorde hon inte det? Och jag har tänkt lite grann på det. Och trollsvansen har också fått in mig så här. Ja, det kanske stämmer. Så ja. De 3 av 3 säger samma sak att det är det. Och jag vet inte själv om jag ska tro på det. Visserligen var det ju Karin Kissgubbe som gjorde mig en supportfilm. Via hennes skelett Sune. Med den här CP-låten. Vad det nu var för låt. Och det här känns inte bra. Så att jag kommer starta om Skype-dating-tävlingen en dag. Men jag kommer också säga till trollen att det är fortfarande 2022. Och jag vill fortfarande ha en chans till. Så att... jag säger så här att hade ni velat haft mig på riktigt så hade ni absolut väntat och inte hållit på och tjafsat så mycket i den här chatten som ni gjorde. Ja, min mor vill hoppa in här på ett lite snabbt ryck här. Så att vi gör så, 20 sekunder, kör. Mm, 20 sekunder, jag tänker så här, om murgrönan är hyrd mellan 1 och 3:30, varför kommer ni jättetidigt då? Och när klockan är den tiden, vi bestämde för det. Då finns ingen här, varför väntar man inte då? Eller sådär, vi tar det därifrån, väntar, det blev lite längre än vad jag hade väntat mig. Kommunen kommer nog inte vilja hyra ut murgröna till dig mer eftersom det gick som det gick. Ledsen tecken. Och det är ju kissgubben väldigt glad för ser det ut som. Mm. Men hon är glad. Och jag tror så här. Jag tror att trollsvansen kan ha lite rätt här faktiskt. För han har hjälpt mig så otroligt mycket med att städa bort trollen och sådär. Och han är också psykolog. Och han är också läkare på ett ställe där. Någonstans ner på andra sidan. Och jag... vi i min familj i alla fall, vi litar helt klart på honom. Och det är tack vare honom också som jag också gör att jag får pengar via min YouTube-kanal. Så det här svider tyvärr att säga och jag hoppas verkligen att ni... jag låter min mor få sina sista ord här innan vi avbryter för eftermiddag. Mm. Sista ord nu då. Det är liksom när man bestämmer en att det ska vara så, om ni är riktiga, vilket ni inte är. Då är det liksom att klockan 1 till 3:30, då skulle ni vara här den tiden istället. Men nu är ni inte det. Så egentligen skulle man polisanmäla hela skiten. För ni är några jävla troll hela högen. Och det vet jag. För vi har Anna som har lite uppsikt över er. Så passa er noga, jävligt noga. Annars så kanske ni blir polisanmälda allihop. Och det är inte mer än rätt. Okej, där var det sista orden. Är det någonting mer du vill tillägga? Nej, mer än att de kan dra åt helvete. Ja, ni hör. Min mor, hon är flyförbannad. Och jag ska gå ut och prata och dricka lite grann. Jag kan också avsäga mig en sak här också. Jag hittade också...
Nick Borgen-kläderna också i min den här vinröda resväskan som jag hade till Örnsköldsvik och även till landet någonstans i skärgården. Och sen hade jag också köpt då en fin brödrost för ungefär 350 kronor på Net-on-Net som har fått bra betyg och allting. Det var egentligen Mark som rekommenderade den. Och sen har jag gjort två musikskivor här också utav mina favorithits. Och sen hade jag köpt, jag just laddat min älsklingskamera Kajsa. Och sen hade jag köpt ett extra SD-kort. Och ja, allting var ju spikat och klart där. Så att ja, det är mycket. Ja, och sen har jag köpt tacos och sånt där. Jag skulle säga... och sen så, alltså jag har liksom, alltså jag tycker jag har spenderat väldigt mycket på det här. Så det här är alltså, jag kan säga så här, alltså jag tror jag har betalat ungefär, om vi nu lägger till 2-4 och så lägger vi till allt det andra. Jag skulle säga ungefär, ja det är nästan 3 och, vad kan det bli, 3-8 eller nästan 4000 helt själv. Vem ska betala det här? Vem ska betala 4000? Det kan ju inte jag göra. Utan det får ju i så fall min YouTubes kanal betala i så fall. Och då har jag ungefär 1000 kronor kvar. Det är jag helt okej med, men... Vad säger du? Vad säger du? Jo. Förlåt mig, det var lite hackning där. Hur som helst, nu måste jag avbryta här. Det var jävligt tråkigt, det var jävligt lågt gjort att ni har trollat mig så här mycket. För jag kan tänka mig att Cecilia, du har aldrig visat dig i cam. Du har aldrig skickat röstklipp, du har aldrig gjort det och det och det. Jag kan gott tänka mig att Evelina, lilla My Sandra, kan kanske ha varit den enda som kunde kanske ha gjort detta möjligt. För hon har gjort allting rätt. Förutom att ha gett material till trollen, fine. Men det har ju några andra av vi också gjort. Sen tycker jag väl att... Nej, jag går ut med en ny STT. Men det var jävligt lågt gjort. Okej, okay, over out. Så, nu ska vi se. Jag ska skicka ett sista röstklipp innan jag tar bort de flesta från chatten. Och då är det så här. Svar på frågan 1. Jag har berättat allt ihop, precis allt. Från hur allting gick till, hur allting var när jag gick och la mig, tills dess att jag vaknade, tills dess att jag gick, liksom sprang ut och filmade vårdcentralen och liksom, ja, busskurerna och allting där, my way, vid den tiden. Jag har visat bilder på att ni har varit där och så. Men min mamma tror inte på att ni var där, utan hon tror helt klart att ni är trollfittor som... bara trollar mig liksom. Förstår ni hur jag menar? Det är liksom, hon tror inte på ett skit. För att hon vet att jag har blivit trollad. Jag har blivit lekt med känslorna. Jag har blivit... Vad ska man säga? Jag har blivit... vad fan är det man kallar det? Man kallar... Utnyttjad. Ja, okej. Okay, utnyttjad och massa olika saker också. Och det har jag blivit i princip hela mitt liv liksom. Har du skojat bakom ryggen? Ja, skojat, ja precis, skojat allt möjligt liksom. Det är liksom hårda ord här. Men, ni får ta ett ordentligt nej här. Min mor kommer inte att ställa upp på det här längre. Hon kommer inte att baka någon mer tårta. Det var hon som visserligen föreslog att vi skulle köpa en is- eller så kan man säga en kylprinsesstårta istället för en bakelse som kostade några hundra lappar. Och då frågade jag min mor, kan du inte baka din underbar utsökta kolatårta istället? Och så lägger vi grädde på. Och så sa hon det att, jo men det kan vi göra, det är nog bra för då finns det plats också. Ja, vi kör på det då. Så att allting var ju planerat in i minsta detalj. Så att liksom, jag har redan sagt det att, jag har redan berättat det att alla... Jag ska säga, alla detaljer från hur allting gick till från klockan 12 på natten till klockan tills nu, och hon är flyförbannad som ni hörde,
Och jag kan inte rädda mugrarna för 2 och 4, utan det är det jag betalar. Och jag har gjort allt i min makt för att rädda det här. Som polisen brukar säga i Åsa Nisse och Klabbapan, välkommen till Knorrhult, är det så den heter? Just det, välkommen till Knorrhult. Frågor på det? Min mamma får lugna sig lite med sitt arga temperament här. Jag ska svara på den här frågan. Bakade Anita en tårta? Ja, det gjorde hon. Hon bakade en tårta till oss alla. Så att hon gjorde verkligen någonting i onödan. Och ni vill ju resa tillbaka. Det var ju inte så schysst, eller hur? Hon gjorde detta för min skull. För hon liksom trodde verkligen på att, men vad kul, nu har du Mikael kanske hittat någonting. Jag är glad för din skull. Och så kramade hon om mig. Sen efter det så gick hon hem. Så att hon gjorde det. Och sen skriver Kissgubbe så här: ingenting du har skickat till mig har någonsin spridits. Jag är inget troll. Och sen min pekfinger uppåt. Alltså jag tror faktiskt att jag har lite bevis på att det kan kanske vara så. Och sen när du skriver Anna igen, hutunge. Jag skulle vilja säga till er som tjafsar och bråkar, jag har gjort vad jag har kunnat. Verkligen. Sen har jag också lovat här också min mor att hon är så förbannad och arg och allting. Så att jag ska lägga undan telefonen om en stund. Men jag kan säga att jag hade till och med köpt extra kinderöverraskning här också. Till Karin Kiskubbe, du som tycker om det. Det är ju tjej, vad är det, 9 stycken är det. Och jag tror faktiskt att den här dagen kunde ha varit våran dag. Men nu är ju mugrannan visserligen våran tid. Men vem ska kunna betala allt det här? Jo, det är jag som får göra det. Ja, men det har ju min mor redan sagt att nu är ni väl glada, va? För att det inte blev någonting idag. Och jag var beredd på det också. Så här. Jag säger det igen. Hade jag varit uppe hela natten, då hade inte jag mått bra förrän kanske vid 3-4 ungefär. Och på scenen så hade jag varit så här: nej fan, det här går inte. Jag måste hem och sova. Det hade inte gått. Och sen ska jag väl lite erkänna också en annan sak som jag inte vill nämna. Men ni kan väl bära med det här vidare till era trollvänner om ni vill. Och det är att i min kommun har de ingenting att leverera. Ingenting att erbjuda. Så jag kan lika gärna flytta till någon annan kommun som ger mig mycket, mycket mer att leva för. Den enda saken de har här, det är dagliga verksamheter. Det är ingen kommun att bo i om man vill ha någonting som man vill leva för och sådana saker. Nu nämnde jag visserligen hårda ord här, men jag tänker liksom att fine, varför inte? Låt det spridas ut. Gör det, inga problem. För den här kommunen är inte någon direkt populär hos vissa, inte hos mig i alla fall. Det finns bättre kommuner med bättre förmåner och mycket, mycket mer att välja på. Här har de ingenting annat än typ dagliga verksamheter och sådana saker. Ingenting annat har de. Det är en usel kommun. Har man en, om vi säger så här, om man ska flytta hit och bo här. Visst, det funkar väl jättebra för de som har rullstolsbundna och inte liksom har någon stora, ja, de är nöjda med det minsta lilla. Bara de har en bra och säker kommun och lugn och områden och daglig verksamhet så där. Då är den här kommunen ingenting att sätta ner i sandlådan liksom. Utan då duger den här kommunen gott och väl. Men vill man ha mycket, mycket mer som jag vill. Som till exempel man vill ha en riktig jobb. Man vill ha dagliga, man vill ha bättre sysselsättningar. Och mycket, mycket mer roligare arbetsuppgifter. Man vill ha mycket, mycket mer utbud. Då ska man inte välja Salem. Det kan jag avsäga. Men har man däremot funktionsnedsättning mer än mig, rullstolsbunden och sådana saker, då är den här kommunen helt perfekt för dem. Och det erkänner jag faktiskt. För jag har bott här i 38 år och jag har aldrig fått flyttat ut. Och jag hoppas att jag får det nu. Som sagt, jag säger tack Salem. För alla 38 år. Som jag vantrivs i. Jag tycker att ni kan bättre än så här. Gör om och gör rätt. Tack. Vänta.
Jag måste bara svara på detta. Fast du är väl glad för att slippa ha med mig i flickvänsvideon. För jag ser ju ut för att vara 50 år gammal. Nej, inte alls, Kirskubbe. Jag hade jättegärna velat haft med dig i flickvänsvideon. Jag hade inte haft något emot det. Det hade varit snarare en bekräftelse på att min trollsvansen hade haft fel. Så jag hade inte sagt nej. Nu vill min mor här prata med mig om att gör inga sådana här flera saker nu i fortsättningen, utan låt det bara vara. Skippa STT och allt sånt där. Men var hittar man de seriösa tjejerna, de äkta tjejerna? Det finns ju bara troll i vägen. Leverantörskompaniet.